I den här uppgiften så ska jag anta att det var x elever i skolan och teckna ett uttryck för antalet elever i årskurs 9. Och I en skola här då så gick 35% av eleverna i årskurs 9. Så om vi tänker oss att vi gör om 35% till decimalform. Procent betyder hundradelar så 35% är det samma som 0,35. Och så sen tar jag 0,35 och multiplicerat med antalet elever på skolan som är x. Där har jag uttrycket.